har vi allt för en riktigt god jul. Jättebra, men nu måste vi åka. 2, 3, 4. Okej, kör. Hallå? Stig? Sebastian? Sillen Jansson. Det känns som vi har glömt någonting. Huvudsaken är att vi är tillsammans. Ja, vad skulle vi kunna ha glömt? Ulf! Jag är ensam i butiken. Jag är ensam i butiken!